De hämtar in 3-2 till 3-3 och 4-3 till 4-4 i 88:e minuten. Det är sagor det. Vem vet om vi får uppleva en sån saga. Vi spelar 3-3 här om året, 4-4 var den där storyn ifrån. Här har ni Råsunda stadion just nu och där är en förklaring från AIK-sidan i alla fall på Norra Stå att det finns ett bultande hjärta för sin allmänna idrottsklubb.